Vi befinner oss mitt i en alarmerande klimatkris. Just nu pågår förhandlingar i Glasgow på COP26, det internationella klimattoppmötet, där världens ledare har samlats för att diskutera just lösningar på klimatkrisen. Resultatet av förhandlingarna är väldigt, väldigt viktigt. Om inte alla länder påbörjar omställningen nu, då kommer utsläppen av växthusgaser att öka till 2030. Rika länder har ett särskilt stort ansvar och behöver minska utsläppen radikalt. För Sveriges del betyder det att vi behöver vara nere på nollutsläpp, nära nollutsläpp, runt år 2030. Konsekvenserna av klimatkrisen blir allt tydligare och tydligare. Under 2020 var det ungefär 30 miljoner människor som tvingades på flykt på grund av extrema väderhändelser. Isen i Arktis smälter allt snabbare och människors tillgång till mat påverkas redan idag. Det är bråttom. Sverige har ambitionen att bli världens första fossilfria välfärdsnation. Men är Sveriges politik tillräckligt för att klara det och nå de svenska klimatmålen? På tidigare pressträffar har vi sett att det krävs fortsatta krafttag för att nå dit. Idag kommer vi att få höra från klimattalespersoner från Sveriges samtliga riksdagspartier hur de tänker sig att ta sig an den här utmaningen i en spännande granskning av två klimatexperter. För att omställningen ska vara möjlig så behöver vi alla göra vad vi kan. Men helt avgörande är att det krävs modiga beslut från modiga politiker. Hälften av svenska folket står bakom ett fossilförbud till 2030. Det visar en färsk SIFO-undersökning som Naturskyddsföreningen har beställt. Hur våra politiker ställer sig till det, det kommer vi få höra alldeles snart. Varmt välkomna! Tack så mycket, Johanna Sandahl, ordförande för Naturskyddsföreningen. Och varmt välkomna allesammans ska ni vara till dagens pressträff. Jag heter Anna Havela och är presschef på Naturskyddsföreningen. Under pandemin har vi vant oss vid att myndigheterna har anordnat otaliga pressträffar om det mycket allvarliga kris som vi har befunnit oss i, pandemin. Men vi i Naturskyddsföreningen, vi anser att klimatkrisen också är så allvarlig att den förtjänar samma typ av uppmärksamhet. Det har den inte fått. Det är därför vi anordnar våra pressträffar. Responsen på våra pressträffar har varit enorm. 5000 personer har redan tittat på dem och jag vet att ni är många som tittar också nu. Men idag ska vi flytta ansvaret dit där det hör hemma, våra folkvalda riksdagspolitiker. Vi har bjudit in riksdagens alla partier och deras klimattalspersoner och de får nu chansen att berätta vad de tänker göra för att hantera den här allvarliga klimatkrisen vi befinner oss i. Med oss har vi också två experter som ska hjälpa oss att granska och analysera politikernas svar. Just nu pågår också FN:s klimattoppmöte i Glasgow och vi kommer att få en direktrapport från vår generalsekreterare Karin Lexén som är på plats där. Men allra först, hur ser det ut på klimatfronten idag? Vi börjar med lite hårda fakta. Det kommer Kristina Östman, klimatchef på Naturskyddsföreningen, att presentera. Varsågod Kristina. Tack så mycket Anna. Koncentrationen av koldioxid i atmosfären är idag precis under 415 ppm. Den har ökat med ungefär 2,5 ppm bara det senaste året. På de två första pressträffarna tittade vi tillsammans på hur koncentrationen i atmosfären av koldioxid har varierat under de senaste 800 000 åren. Idag tänkte jag istället att vi ska titta hur det ser ut de senaste 60 åren. Och det vi kan se här är att förutom den naturliga årliga variationen så har vi haft en ganska linjär ökning av koldioxidkoncentrationen i atmosfären under de senaste knappt 30 åren.
Under samma tidsperiod så har världens ledare varje år samlats för klimattoppmöten där de ska diskutera hur vi kan hantera klimatkrisen. Just nu befinner de sig i Glasgow på COP26 och pratar bland annat om hur vi ska kunna nå målet om maximalt 1,5 graders uppvärmning. För att det målet ska vara i sikte så måste koncentrationen av koldioxid i atmosfären stabiliseras och inte fortsätta öka som det gör idag. Just nu är 1,5 graders målet inte inom sikte, utan om vi istället tittar på de beslut som är fattade i världens alla länder så kan vi landa på uppemot 2,7 graders uppvärmning innan det här århundradet är slut. 1,5 graders målet kommer från Parisavtalet som beslutades på COP21. En av utgångspunkterna i Parisavtalet är att världens länder ska hantera klimatomställningen på ett rättvist sätt. Det betyder att länder med höga historiska utsläpp och goda möjligheter att ställa om ska göra det allra först. Det betyder att ett rikt land som Sverige måste minska utsläppen snabbare än många andra länder. Sveriges rättvisa koldioxidbudget eller utsläppsutrymme som vi har kvar att släppa ut om vi ska hålla oss till 1,5-graders målet är slut redan om 4 år om vi fortsätter minska i samma takt som idag. Naturligtvis kan Sverige fortsätta släppa ut mycket, mycket mer än så. Men då betyder det antingen att vi omöjliggör 1,5-graders målet eller att vi helt enkelt äter upp en bit av den kakan som hör till andra länder som har släppt ut mindre historiskt. Klimatkrisen är i grunden en rättvisefråga. De länderna som är mest ansvariga för krisen som vi befinner oss i drabbas ofta minst hårt av den. Och de som drabbas allra hårdast är de som är minst ansvariga för att ha orsakat krisen. Det syns redan på konsekvenserna idag. Men med det sagt så är Sverige inte isolerat eller skyddat från den här krisen, utan även vi får redan idag ett förändrat klimat. Medeltemperaturen i Sverige är nu ungefär 2 grader varmare än vad den var innan vi började bränna fossila bränslen. Och det här är jämfört med ungefär 1,1 grader för resten av världen. I den här figuren så kan vi se 4 olika serier. Dels kan vi se hur årsmedeltemperaturen har sett ut de senaste 50 åren från 1961 till idag ungefär, jämfört med genomsnittet under den perioden. Sen har vi också 3 prognoser för hur den svenska medeltemperaturen kommer förändras framåt i tiden beroende på vad som händer med de globala utsläppen. Den gröna linjen är den vi skulle kunna landa på om världens länder inför en kraftfull klimatpolitik i linje med Parisavtalet. Då skulle den här temperaturökningen i Sverige kunna stabiliseras på ungefär 2 grader. Om vi istället landar på den här blåa linjen som innebär att världens länder minskar utsläppen men inte tillräckligt snabbt eller tillräckligt kraftfullt för att vara i linje med Parisavtalet, ja, men då skulle vi kunna landa på ungefär 3 grader varmare. Om vi istället fortsätter som idag där världens utsläpp faktiskt ökar, då riskerar vi att få en uppvärmning på ungefär 6 grader innan det här århundradet är slut. Ytterligare en direkt konsekvens av klimatkrisen är förändringar i nederbörd. I många länder innebär det här ökad torka, men i Sverige betyder det mer nederbörd och framförallt fler dagar med kraftig nederbörd. I nuläget så har vi ungefär 10-20 dagar med kraftig nederbörd i Sverige per år. Men det den här figuren visar är att om vi fortsätter med ökade utsläpp och landar i det värsta klimatscenariot, då kommer den här siffran dubbleras innan århundradet är slut. Kraftig nederbörd har flera negativa och dyra konsekvenser för samhället. Förstörda vägar, byggnader, broar, infrastruktur, skördar och så vidare. Sveriges klimatomställning måste syfta till att hantera konsekvenserna runt om i världen på ett rättvist sätt. Men vi får inte glömma att även vi påverkas av den här krisen. Tack så mycket. Tack så mycket Kristina för den uppdateringen. Ja, som sagt, vi befinner oss i en mycket allvarlig kris. Och därför har världens ledare träffats i Glasgow i Storbritannien för att diskutera och besluta om de här frågorna. Och på FN:s klimattoppmöte i Glasgow har vi med oss Karin Lexén, generalsekreterare för Naturskyddsföreningen. Hej Karin! Hallå, god morgon! God morgon! Hur är det? Hur går det där borta? Ja, men det är ju en speciell känsla här i år. Jag har ju varit på
många klimatmöten tidigare, men i år är vi ju präglade av covid och det märks på många olika sätt faktiskt. Det kan vara bra att beskriva det, att det är ju jättemycket säkerhetskontroller, vi måste testa oss varje morgon så att vi inte har covid, alla måste ha munskydd. Och det kan vi ju stå ut med. Det som är allvarligt är att covid har gjort att många av våra kollegor från fattigare länder som har större problem med vaccinationer och så vidare faktiskt inte har kunnat åka hit och därmed inte kan delta. Och det är ett stort problem tycker vi här. Men just nu så befinner vi oss alltså i mitten av andra veckan. Första veckan inleddes ju med ett stort toppmöte och då kom det många intressanta initiativ och till exempel om skog och om begränsning av metan och så vidare. Men nu är vi ju inne i det nitty-grittigt av förhandlingarna. Nu sitter ministrarna och förhandlar en del av de knäckfrågor som finns kvar kopplade till Parisavtalet. Och det råder väl en försiktig optimism att det i alla fall ska gå bättre än på det senaste klimatmötet som var i Madrid för 2 år sedan. Mm. Tack. Här i Sverige så diskuterar ju vi här nu på pressträffen möjligheten att förbjuda fossila bränslen. Pågår det någon sån diskussion på toppmötet att förbjuda fossila bränslen på global nivå? Det hade ju verkligen behövts och det är någonting som miljörörelsen kräver och pushar för. Och det var också en av de viktigaste frågorna i alla demonstrationer som har varit här. Förra veckan så kom ju Storbritannien med ett utspel och som där man försökte samla och har lyckats göra det med ganska många ett upprop kring att fasa ut kol för de rika länderna till 2030 och globalt 2040. Och det är många länder som har ställt sig bakom det, men det är också en del viktiga länder som inte har gjort det. Så dessvärre så ser det ju inte ut som att det kommer att bli något beslut om det här, inte ens om att fasa ut fossila subventioner som faktiskt redan nämns i Parisavtalet. Så det visar ju hur otroligt viktigt det är att vi fortsätter att trycka på, att vi krokar arm med resten av världen, med alla våra kollegor runt om i världen för att det ska bli möjligt. Mm. Hur går det med förhandlingarna då gällande att minska utsläppen så mycket som krävs enligt Parisavtalet? Ja, Parisavtalet vill, enligt Parisavtalet så ska ju alla länder själva lägga fram sina egna klimatplaner och inför toppmötet så såg vi ju att de inte räcker. Förhandlingarna under den här veckan kommer förhoppningsvis i alla fall leda till att man stänger vad man kallar regelboken inom det som liksom styr hur man rapporterar och hur man får göra när man räknar sina utsläppsminskningar och så. Men en av knäckfrågorna är just hur det här ska se ut. Och det finns en artikel som handlar om hur man får handla med sina utsläppsminskningar. Och det finns väl en viss optimism att det ska kunna gå att lösa det här på ett sätt så att det inte blir en massa kryphål. Det finns också en förhoppning om att det ska bli starka beslut på slutet där länderna tar på sig att komma tillbaka redan om ett år med förstärkta löften och ambitioner och sådär. Men som Global Action Tracker visade en organisation bestående av vetenskapsmän, de la fram en rapport igår som visar att vi skulle behöva, alltså med nuvarande ambitioner så släpper vi ut dubbelt så mycket växthusgaser 2030 som vi skulle behöva för att nå 1,5-gradersmålet. Så det finns otroligt mycket kvar att göra. Och jag tror att det kommer gå i mål med någonting som ändå kan göra att man kan hoppas på att det går att fortsätta. Men det kommer innebära stora krav på alla länder att gå tillbaka hem och göra bättre och framförallt att omsätta alla löften i handling. Och det knyter jag an väldigt väl till det här seminariet. Att också vi i Sverige behöver gå tillbaka hem, skärpa våra ambitioner och göra mer än vad vi hittills har gjort. Och därför så är ju vårt förslag om ett fossilförbud 2030 otroligt viktigt. Också som ett föredöme, ett gott exempel i den här globala kontexten som verkligen behöver bevis på att det går att förena fossilfrihet med välfärd och ett gott samhälle. Tack så jättemycket för den här uppdateringen, Karin Lexén, generalsekreterare för Naturskyddsföreningen. Då ska jag släppa dig vidare för att bevaka mötet. Tack. Detsamma. Hej då.
Innan vi går vidare till våra politiker så ska vi få ett medskick från två personer som kommer att få leva med konsekvenserna av klimatförändringarna och drabbas av dem om inte vi agerar nu. Med oss har vi två elever som heter Elin Selander och Axel Sundqvist på Spykens gymnasieskola i Lund. Och vi ska höra vad de har att säga. De är båda hållbarhetsambassadörer på sin skola och de är förstagångsväljare i nästa val. Varsågod. Nästan hälften av vår befolkning, den yngre generationen, oss, är engagerade i politiska frågor och vill göra skillnad. Minskning av våra utsläpp är bara en av de frågor som berör klimatförändringar som väcker mest engagemang hos oss ungdomar. Vårt engagemang syns tydligt i det arbete vi lägger ner för att driva klimatfrågan vidare. Exempelvis vi två som båda arbetar på en grön förening på Spiken. Dagens politiska beslut kommer att påverka vår framtid där många av oss som är förstagångsväljare. Med tiden så kommer fler ungdomar komma in i politiken och få ett allt större inflytande. På grund av hur viktig klimatfrågan är för oss så kommer den vara avgörande i hur vi väljer att lägga våra röster. Klimatfrågan måste prioriteras, men vi vill också se en tydlighet i hur ni ställer er. Nu när vi har gett er vårt perspektiv återigen så vill vi uppmuntra er att ge den här frågan, men också oss ungdomar, större plats i dagens presskonferens. Då så kan vi uppnå en hållbar framtid. Tack Elin och Axel, två förstagångsväljare som sagt som inte är ensamma om att kräva förändring och att klimatet sätts högst upp på agendan. Nu ska vi äntligen få höra vad våra politiker har att säga. Hur vill de agera för att stoppa den här krisen? Vi har ställt två frågor till samtliga partier. Den ena är: ställer ni er bakom ett fossilförbud från 2030? Och den andra är: vilka är era konkreta förslag för hur Sverige ska minska sina utsläpp enligt Parisavtalets 1,5 grader? För att tolka och förstå politikernas svar och analysera dem så har vi med oss två experter. Mikael Karlsson som är professor i klimatledarskap på Uppsala universitet och Denise Butros, kommunikations- och policyansvarig på Haga-initiativet. Välkomna. Först kommer vi att få höra fyra partiers svar. Sedan kommer våra experter analysera dem och därefter fortsätter vi med de andra partierna. Vi har valt ett upplägg utan debatt för att politikerna ska fokusera på sina egna lösningar istället för att skjuta ner varandras förslag. Två partier har tyvärr avböjt att medverka, så vi kommer istället att läsa upp deras förslag för att det ska bli en så bra granskning som möjligt. Alla partier får 3 minuter var, så för att vi ska hinna så gäller det att hålla tiden. Först ut är Lorenz Tovatt, klimattalesperson i Miljöpartiet. Hej Lorenz. Ställer sig Miljöpartiet bakom ett fossilförbud 2030? Och vilka är Miljöpartiets konkreta förslag för hur Sverige ska minska utsläppen enligt Parisavtalets 1,5 graders mål? Varsågod. Ja, men tusen tack och tack för inbjudan. Hej från Glasgow. Vi är flera stycken som är här nere och bevakar och pushar på i rätt riktning. På den första frågan, är det väldigt konkreta svaret. Vi behöver gå ifrån en syn att vi bara ska använda skatter och liknande, utan vi måste också gå fram med förbud nu för att bli av med det fossila. Det behövs helt enkelt för att komma hela vägen i mål. På den frågan nummer två så är det så att vi har precis lanserat Miljöpartiets klimatfärdplan. Så jag tänkte att jag ska gå igenom nu de 224 punkterna i det. Nej, jag skojar bara. Jag tänker att jag lyfter upp de 10 viktigaste som vi har valt att lyfta upp som våra viktigaste punkter. Så att jag går igenom dem helt enkelt, en efter en. Och nummer ett då, så tycker vi det är viktigt att vi måste få fram en koldioxidbudget för Sverige.
Det betyder att vi måste nå våra mål, men vi måste också göra det på rätt sätt. Vi kan inte fortsätta släppa ut och sen dyka, utan vi måste minska nu så snabbt som möjligt för att nå våra mål. Och nummer två är det som är egentligen svaret på den första frågan. Det är en omställningslag. Det är helt enkelt en utfasningsplan för allt fossilt i Sverige. Så att det ska ske tillsammans då, alltså att myndigheter och den tunga industrin och så här sätter upp en plan på när och hur ska allt fasas ut. Och vi säger att det rimligt är att vi siktar på målet 2030, då ska allt vara borta. Och efter det så ska det vara förbjudet att använda fossilt i Sverige. Nummer tre, mål och styrmedel för att minska utsläppen från konsumtion. Det här är fortfarande en akilleshäl i svensk klimatpolitik. Vi har inte hittat sätt att minska utsläppen från konsumtion. Det är jätteviktigt. Nummer fyra, bygg ut järnvägen i hela landet. Rusta upp befintlig järnväg. Det är nog så viktigt om människor ska kunna välja bort bilen och flyget naturligtvis. Nummer fem, vilket kopplar an till det, minska flygets klimatpåverkan. Och här behöver vi högre flygskatt. Vi behöver också tänka om kring våra flygplatser. Vi kanske behöver lägga ner en och annan flygplats. Och framförallt så ska vi inte expandera eller fördubbla kapaciteten på vissa flygplatser, som det finns vissa som vill. Nummer sex. Jag går lite snabbt fram här för jag är lite osäker på hur mycket tid jag har. Fasa ut nyförsäljningen av bensin- och dieseldrivna bilar till 2025. Det är ganska tajt. Det är inte många år tills dess. Men vi tycker att det är helt rimligt att vi sätter ett sånt mål. Nummer sju, genomför kraftfull energieffektivisering. Här vill vi ha en tvingande lagstiftning som tvingar fram energieffektivisering helt enkelt. Det är en väldigt outnyttjad resurs i klimat- och miljöarbetet att vi ska minska energianvändningen, inte bara byta från fossilt till förnybart. Men nummer åtta då. Tack så mycket. Tack så mycket, Lorentz. Där var din tid slut. Okay. Han är med väldigt många punkter i alla fall där. Tack för svaren och lycka till i Glasgow. Tack. Jag ska faktiskt vidare till en annan pressträff nu, så jag måste springa. Men den handlar också om att förbjuda fossilt på global nivå. Ja, så att, det är spännande. Det låter intressant. Tack. Hej. Då lämnar vi över till Jens Holm från Vänsterpartiet. Ställer sig Vänsterpartiet bakom ett fossilförbud från 2030? Och vilka är Vänsterpartiets konkreta förslag för hur Sverige ska minska utsläppen enligt Parisavtalets 1,5-gradersmål? Varsågod, Jens. Ja, god morgon allesammans. Och även från mig en hälsning från Glasgow och COP26. Och jag håller helt med det som Karin sa tidigare om att klimatfrågan också är en rättvisefråga. Det är så viktigt att vi får beslut på plats som hjälper utvecklingsländerna att inte göra om samma misstag som vi har gjort i västvärlden. Vi i Vänsterpartiet har inte tagit ställning till ett exakt datum för fossilförbud, men vi vill ju ha nollutsläpp i Sverige till 2035. Så då ska ju självklart allt det fossila vara borta helt och hållet. Kanske kommer vi att revidera detta så att vi går före med just ett sådant fossilförbud som ni föreslår. Jag tycker det är en bra idé. Det vi vill göra innan redan 2025, det är helt enkelt förbjuda nybilsförsäljning av diesel- och bensinbilar så att vi får bort försäljningen av dessa bilar. Vi vill också ha målsättning för de konsumtionsbaserade utsläppen och vi vill ha nollutsläpp för dem även till 2035. Det kan vara lite svårare, men det är i alla fall en målsättning som Sverige borde anta. Sen tycker vi att det är väldigt viktigt att vi gör stora klimatinvesteringar. Och därför vill vi ha en statlig investeringsbank på minst 100 miljarder kronor som ska leda vägen för investeringar i 100% förnybar energi, i hållbara transporter, i att rusta upp våra bostäder så att de inte läcker energi, i hållbara livsmedel etc. Och vad det gäller hållbara livsmedel så tycker vi i Vänsterpartiet att det också är väldigt viktigt att vi tittar på vår konsumtion och inte minst vår konsumtion av kött. Vi vill ha en målsättning för minskad köttkonsumtion. Och ska vi kunna minska köttkonsumtionen, ja, då behöver vi
åtminstone i början ge stöd till alternativet, den växtbaserade vegetariska maten. Vi vill avveckla miljöskadliga subventioner. Det är väldigt dumt att ge pengar till sånt som utarmar miljön. Vi vill inte bygga nya motorvägar, utan vi vill satsa på järnvägen, på cykelinfrastruktur. Vi vill begränsa flygets utsläpp genom att lägga ner flygplatser och flyglinjer och ha en progressiv och höjd flygskatt. Vi tycker också att det är väldigt viktigt att vi stärker ekosystemen, så att vi ökar de naturliga kolsänkorna. Det får inte bli så att vi räddar klimatet, men vi offrar naturen. Så att det är väldigt viktigt att vi har levande skogar med stor biologisk mångfald. Och sist men inte minst, ett nytt additionellt klimatbistånd till utvecklingsländerna. Så att vi hjälper utvecklingsländerna att inte göra om våra misstag. Det är faktiskt de som hanterar våra stora utsläpp. Tack, det var nog 3 minuter, tror jag. Ja, det var precis 3 minuter. Tack så jättemycket, Jens, och lycka till i Glasgow. Hej. Okej, då lämnar vi över till Hanna Westerén från Socialdemokraterna. Hanna har fått samma frågor som alla andra, och hon har valt att skicka in en förinspelad film med sina svar. Varsågod. Hej, Hanna Westerén, Socialdemokraterna här. Det är ingen tvekan om att vi behöver öka takten ytterligare i klimatomställningen. Vi ska göra det med kraftfull politik, med gröna investeringar som skapar framtidens jobb. Vi socialdemokrater vill pressa ner utsläppen från industrin och transportsektorn och samtidigt skapa nya gröna jobb i hela landet och stärka Sveriges konkurrenskraft. Sverige ska bära ledartröjan i klimatomställningen. Vi ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Industrins omställning ska främjas ytterligare genom att industriklivet förstärks. Därför har den socialdemokratiskt ledda regeringen lagt förslag om att stärka och bredda industriklivet med 150 miljoner kronor till knappt 750 miljoner kronor. Det innebär att stöd ska kunna ges till industriprojekt som till exempel biodrivmedel, vätgasproduktion och batteriproduktion. Vår nyvalda partiordförande Magdalena Andersson berättade under S-kongressen om kommunalråd i norra Sverige som redan svettas över klimatomställningen. Inte för att det är så jobbigt, utan för att den nyindustrialisering som sker när vi ligger längst fram i utvecklingen innebär nya arbetstillfällen, och med det måste också nya skolor, bostäder och andra samhällsnyttiga lokaler byggas. Vi socialdemokrater vill därför se statliga kreditgarantier på minst 100 miljarder kronor för samhällsviktiga industriinvesteringar i hela Sverige. Det ökar också möjligheterna för en omställning till en mer cirkulär ekonomi. Den socialdemokratiskt ledda regeringens nationella initiativ Fossilfritt Sverige har också bidragit till att låta näringslivet och industribranscher utveckla och utforma färdplaner för att ställa om och minska utsläppen. Vi behöver bygga ut Sveriges laddinfrastruktur för transporter. Klimatklivet infördes 2015 och är ett stöd till lokala och regionala investeringar som minskar utsläppen av koldioxid och andra gaser som påverkar klimatet. I slutet av februari 2021 hade över 65 000 laddpunkter kommit på plats. För att minska klimatutsläppen i hela landet och bidra till en grön återstart föreslår den socialdemokratiskt ledda regeringen att klimatklivet förstärks med 800 miljoner kronor under 2022 för att därefter öka med mer än dubbelt så mycket 2023. År 2024 är den planerade ökningen på mer än 3 miljarder kronor. Slutligen vill jag säga att klimatomställningen är ett samhällsbygge. Ingen enskild person, inget enskilt företag kan ensamt åstadkomma det som krävs. Vi måste klara omställningen tillsammans, och omställningen måste ske så att den fungerar runt om i hela vårt land. En klimatomställning där alla kan delta, där det finns en trygghet i omställningen till de nya gröna jobben som skapas, är också grunden för den breda uppslutning som gör att omställningen är demokratisk och socialt hållbar och skapar världens första fossilfria välfärdsland.
Tack så mycket, Hanna Westerén från Socialdemokraterna, för det inlägget. Innan vi går över till våra experter så ska vi också höra vad Rickard Nordin från Centerpartiet har att säga. Vill Centerpartiet förbjuda fossila bränslen till 2030? Och vad är era konkreta förslag för att vi ska klara att minska utsläppen i enlighet med Parisavtalets 1,5-gradersmål? Varsågod. Tack så mycket. Och när det gäller förbudet så har ju faktiskt Naturskyddsföreningens gamla medarbetare Sven Hunhammar också tittat på det här i en utredning som vi var med och tillsatt i januariavtalet. Och där säger ju han också att det är svårt att göra det här med tanke på EU-lagstiftning och annat. Det betyder inte att man inte ska försöka fasa ut dem. Och jag tänker att det är ju också huvudsyftet. Att se till så att vi tar bort de fossila bränslena. Om vi tänker på transportsektorn där vi använder väldigt mycket fossilt. Ja, men då är det ju så att det gäller att få ut så många nya bra bilar som möjligt. Elbilar, biogasbilar, det kan vara HVO till drivmedel och det kan vara vätgas och småningom också. Där satsar vi extra mycket pengar på att inte sänka stöden. Därför att det är otroligt viktigt att vi fortsätter rulla ut dem och se till så att de stannar kvar i Sverige. För det har exporterats väldigt många. Där behövs det ny lagstiftning. På de bilar som redan rullar, de är ju väldigt många. Och en bil lever i snitt 17 år, ja, men då behövs det alternativ. Ska vi få bort de fossila bränslena till 2030 redan, ja, då behöver vi köra mer på biodrivmedel. Vi behöver konvertera mer till biogas, till etanol och annat. Och det är också såklart viktigt att vi nyttjar de möjligheterna vi har med den svenska skogen. Och de allra sämsta bilarna, de ska såklart skrotas ut. Och där vill vi se en skrotningspremie så vi får bort dem från vägarna helt enkelt. Men det är inte bara transportsektorn det handlar om. Det handlar om industrin såklart. Och här behövs det stora satsningar. Vi går fram med ytterligare pengar för att man ska kunna vara med och ställa om. Och det handlar bland annat om att elektrifiera, gå över till vätgas och en del faktiskt också direkt till el. Då krävs det att vi bygger ut vårt elsystem rejält. Vi vet att det snabbaste att bygga ut, ja men det är vindkraft. Det är där det finns otroligt stora investeringsmöjligheter och vilja att investera. Men det går inte tillräckligt fort. Precis som när det gäller klimatfrågan så händer det inte tillräckligt mycket. Och här är det statlig byråkrati som sätter stopp. Här måste det gå snabbare att få fram de tillstånd som krävs. Där lägger vi extra pengar, men det krävs också helt enkelt regelförenklingar. Så att man faktiskt kan få fram det här i tid. Och det krävs också att man faktiskt hjälper till så att de som drabbas av de lokala miljöpåverkan, ett vindkraftverk har faktiskt en lokal miljöpåverkan, de ska man också få ersättning för. Den som får sitt fastighetsvärde sänkt, ja, men ska också få en ersättning för det. Där är vi de enda som också lägger fram den typen av förslag och det tror jag är jätteviktigt för att få acceptans i hela landet för det hela. Och sen gäller det också att se till, och jag vet att föregående talare har också varit inne på det. Vi måste ta bort de fossila subventioner vi har. Och det gäller samtidigt att värna den konkurrenskraft vi har i exempelvis svenskt jordbruk. För vi vet att de är världsledare när det kommer till klimat och miljö. Och då får man inte sänka deras konkurrenskraft för att också vi i så fall kommer importera istället. Så här är det en palett av åtgärder på hela sektorerna som vi måste jobba med för att vi ska klara omställningen. För det finns ett värde att göra det också i Sverige. Vi kommer minska vårt beroende av rysk olja. Vi kommer stärka vår välfärd. Vi kommer minska våra luftutsläpp. Och det tillsammans är ju verkligen något att satsa på. Så tack. Därför är det otroligt viktigt att klara av den här utmaningen. Tack Rickard. Tack för de svaren. Nu vill jag välkomna våra två experter. Mikael Karlsson och Denise Boutros. Nu är vi väldigt intresserade av att höra er analys av de här politikersvaren. Vad säger ni om det ni har fått höra? Är det tillräckligt? Är svaren i linje med Parisavtalet? Varsågod. Ja, Haga-initiativet satt ju genom generalsekreterare Nina Ekelund i miljömålsberedningen 2017 och drev då att vi skulle ha ett svenskt mål som var nära noll till 2030. Hade vi fått igenom det och hade Sverige då idag haft den typen av nationellt mål, då hade ju vi nog legat närmare ett fossilförbud till 2030. Nu har vi tappat 5 år istället. Haga-initiativet, vi har under sommaren intervjuat 40 vd:ar från de största nordiska bolagen och frågat dem vilken typ av politiska styrmedel de ser att de behöver för att höja och tempot i sin klimatomställning. Och det är ganska tydligt. De vill se ett pris på koldioxidutsläpp. De vill fasa ut fossila subventioner. Och några av dem nämner också ett fossilförbud.
Men oavsett om vi ska ha ett fossilförbud eller om vi ska prisa ut de fossila utsläppen så behöver vi ha en strategi framåt. Och om jag ska börja och kommentera då Miljöpartiet så tycker ju vi att de landar rätt i sina åtgärder för 1,5 grad. Men vi tror att det är väldigt svårt att sätta ett fossilförbud till 2030 av flera av de anledningar som andra partier också lyfter. Men framför allt vill vi lyfta den nuvarande problematiken med tillståndsprocesserna som finns. Idag tar det flera år att få igenom en tillståndsprocess. När processen väl är färdig, då ska man bygga anläggningen. Det tar också flera år. Så om man tittar också på SSAB och hybridprojektet som i dagsläget lyfts som en av de mest ambitiösa klimatomställningsprojekten inom näringslivet, så ska de leverera fossilfritt stål till 2026. Och då ligger de längst fram. Vad händer med all annan industri som inte är i närheten av att kunna leverera till 2030? Så där är vi tveksamma till förslaget om ett fossilförbud till 2030. Micke Karlsson, vad är din kommentar på partierna? Till just Miljöpartiet eller till alla partierna? Ja, samtliga fyra. Ja. Jag tänker så här att det har funnits nu en miljöpolitik som har utvecklats under 30, 40, 50 år om man så vill sedan miljöskyddslagen kom. Och den har byggt på lagstiftning under ganska lång tid. Den har steg för steg kompletterats med ekonomiska styrmedel och man har tänkt sig att utspridda aktiviteter som transporter eller konsumtion och sånt är svåra att fånga inom lagstiftningsramar, kanske förutom kemikaliepolitiken. Men det som är väldigt tydligt idag, skulle jag säga, inom forskningen är också att det finns ett behov av begränsningar, att man inte klarar med ekonomiska styrmedel att komma fram. Och just därför så menar jag att det finns ganska gott stöd för, och jag var på första veckan på Glasgow-mötet och där diskuterade man den här typen av begränsningar. Att sätta upp årtal vid vilka olika aktiviteter fasas ut, stoppdatum. Och man kan diskutera vilket år det här ska vara och vad det ska omfatta, men 2030 var någonting som jag själv föreslog för Miljömålsberedningen där flera av de som vi har hört nu satt med också som ledamöter. Miljöpartiet ville ha ett sånt en omställningslag. Hur den ska se ut vet vi inte riktigt. Det vet nog inte Miljöpartiet heller, men det är någonting som man tänker sig utreda. Och där är sikte på 2030. Jag tycker att det är bra att ta sikte på 2030. Men titta på kolbudgeten så måste vi göra det. Vänsterpartiet siktar på 5 år senare, 2035. Och Centerpartiet har olika mål som ligger vid 2030, 2035. Man kan fundera på vad ska vara med i de här och vad ska inte vara med i de här omställningslagarna. Men jag får väl ändå säga att de här tre partierna, alltså det är lätt för Miljöpartiet och Vänsterpartiet att rabbla upp en lång, lång lista på förslag och så hör vi Centerpartiet säga ja, fast det kanske inte är så lätt, det finns svårigheter, det finns EU-lagstiftning och sånt. Och det tror jag nog i och för sig alla håller med om. Så det var tre olika upplägg egentligen i de här anförandena. Men många bra, konkreta förslag. Jag skulle kalla det här för en heltäckande klimatpolitik, medan Socialdemokraterna egentligen bara beskrev befintlig budget och hur den ska utvecklas förvisso till 2022 och 2023. Och då ska man säga att den budget som Miljöpartiet och Socialdemokraterna lagt fram, den är den mest kraftfulla i svensk historia, alla kategorier. Det är nya förslag, det är nya satsningar, man tänker också på biologisk mångfald och det gör Centerpartiet alltid. En akilleshäl, att man inte riktigt tänker in biologisk mångfald, som är precis lika allvarligt förlusten biologisk mångfald som att vi inte klarar klimatmålen. Så det är liksom Centerpartiets problem i den här omställningsfrågan. Men jag tycker det var lite svagt, alltså Socialdemokraterna, att inte komma med några nya förslag överhuvudtaget när man ändå får den här liksom, frågan inför utifrån det tänkt, liksom, vad vill ni driva efter valet? De kanske inte vet det. Så kan det ju vara. Och det känns ju inte så bra om man ska gå och rösta och tänka på klimatet. Men MPV, klart starkast. Centerpartiet kommer där också. Och ja, de här fyra partierna kan arbeta ihop på ett bra sätt och stärka svensk klimatpolitik ordentligt. Och har ju också gjort det inom, vi hörde också referens till januariavtalet och det finns överenskommelser efter det. Och nu förhandlar man också. Så jag tycker ändå, ja men bra jobbat av dem. Tack. Om
skulle kommentera de andra partierna utöver också Miljöpartiet, så tror vi att det är klokt att man tänker just på att det är väldigt många som fortfarande idag kör bensin- och dieselbilar. Och vad ska man göra av den befintliga fordonsflottan? Då finns det två delar. Dels så är det som behöver man ju hitta ett sätt att skrota eller att omvandla. Men det som vi vill lyfta, som Vänsterpartiet också lyfte, det var ju tågordningen för hur det här fossilförbudet ska införlivas. Det behövs sändas en tydlig signal till bilindustrin att inte fortsätta producera den här typen av bilar varje dag. Så tågordningen att först fasa ut och skicka ett stoppdatum för när man får sluta producera bilen och därefter bränslet. Det tror vi är rätt tågordning. Och sen också som Centerpartiet lyfte, att man har en stor palett där man också ser över kapaciteten i elsystemet. Det är ju helt avgörande om vi ska kunna ha ett elektrifierat och digitalt 2030. Tack så jättemycket för de intressanta inläggen. Då ska vi höra vad resten av partierna har att säga. Med oss har vi Helena Gellerman från Liberalerna. Hur ställer sig Liberalerna till ett fossilförbud från 2030? Och vilka är Liberalernas konkreta förslag för hur Sverige ska minska utsläppen i enlighet med Parisavtalets 1,5-graders mål? Varsågod, Helena. Tack så mycket, och tack så mycket för att vi får vara med. Jag tycker det är väldigt intressant när ni bjuder in alla partier så man får höra vad de olika partierna står för. Jag tänker Liberalerna, vi tror inte på förbud. Förändringen bort från fossila bränslen, de går väldigt snabbt nu för bilar och lastbilar. Och vi hörde nu i veckan att Vattenfall och SAS ska bygga en anläggning för fossilfritt flygbränsle till 2030. Så omställningen sker verkligen just nu. Och så vi vill inte införa förbud, för vi tycker det är för definitivt, utan vi tror på förorenaren betalar. Sen när det gäller 1,5-gradersmålet, så de globala utsläppen, de kommer att överskrida budgeten, men det gör ju bara att vi behöver anstränga oss hårdare. Vi kommer behöva få bort både de fossila utsläppen men också samla in koldioxid. Och det tänker vi att man gör från koldioxidinfångning i skorstenar genom bio-CCS, återvätning av torrmarker, men också genom en aktiv skogshantering då, där mångfalden är viktig. För att få bort vägtransporternas fossila utsläpp så är det viktigt att vi snabbt bygger upp laddinfrastruktur för eldrivna fordon. Och då kan biodrivmedlen som behövs nu i övergången till eldrivna fordon, då kan de fasas över till flyg och sjöfart. Och här behövs också elektrobränslen och rena elflyg och fartyg för att vi ska klara det här. Industrin behöver ju också ställa om, och den behöver fasa ut fossila bränslen och råvaror och istället använda el och till exempel vätgas och elektrobränslen då. Och det krävs stora innovationer för den omställningen. Det vill vi verkligen betona. För att klara det här så behöver vi minst dubblera elproduktionen till 2040. Och Liberalerna vill använda alla energislagen som sol, vind och vatten och kärnkraft. För annars så fungerar inte systemet, kraftsystemet. Och vi ser väldigt positivt också på biogasproduktionen. Klimatomställningen, den genomförs genom beslut vid köksbordet och i företag, och det kräver en ekonomi i tillväxt, för det kostar väldigt mycket pengar att göra den här omställningen. Och politiken, ja, vi ska ändra regler, vi ska korta tillståndsprocesserna, vi ska ge stöd till innovation i tidiga faser och vi ska säkra en leveranssäker fossilfri energi. Liberalernas budget för 2022 stödjer de här förslagen. Det är 3 miljarder till laddinfra, och vi vill också samla in 10 miljoner ton koldioxid per år till 2030. Och slutligen så vill jag också lyfta EU som är världens viktigaste miljöorganisation, och de kan verkligen driva den globala förändringen med målet på 55% minskning, att det ska nås. Tack så mycket, Helena. Tack så mycket för dina svar. Där var din tid slut. Hej.
Ja, nästa parti är Moderaterna. Men Jessica Rosenkrantz, som är klimattalesperson för Moderaterna, kunde tyvärr inte medverka. Hon har skickat in sina svar till oss om vad Moderaterna tycker och föreslår. Vi har inte möjlighet att läsa upp hela deras svar här, utan jag kommer att försöka sammanfatta hennes svar lite kort här. Moderaterna säger nej till att förbjuda fossila bränslen i Sverige från 2030. Enligt Moderaterna bör en slutlig utfasning av fossila bränslen ske samlat inom hela EU. Deras viktigaste klimatpolitiska förslag, enligt dem själva, är följande. Kärnkraft. De vill bevara och satsa på nästa generations kärnkraft. Elektrifiering av transportsektorn. Moderaterna vill bygga ut den svenska laddinfrastrukturen för såväl elbilar som vätgas. Och de satsar 1 miljard kronor på detta per år under de kommande åren i sin budget. De vill också att alla nya bilar som säljs 2030 ska kunna drivas på el, annat fossilfritt drivmedel eller på ett bränsle med en hög inblandning av biodrivmedel. Moderaterna vill också att Sverige tar nästa steg för att ställa om de tunga transporterna till fossilfrihet. Sedan vill Moderaterna minska utsläppen i andra länder. De vill använda att 2 miljarder kronor av biståndet går till klimatinvesteringar i andra länder. Och de tror att det skulle minska utsläppen med cirka 28 miljoner ton koldioxid. Slutligen vill Moderaterna jobba på globalt och på EU-nivå. De vill driva på för ett globalt pris på koldioxidutsläpp. De vill att EU:s utsläppshandel ska förstärkas. Och som ett första steg mot ett globalt koldioxidpris så vill de att det införs ett minimipris för koldioxidutsläpp i EU. Det var Moderaterna. Tack så mycket, Jessica Rosen. Rosenkrantz, ursäkta, för svaren. Och då lämnar vi över till Kjell Arne Ottosson från Kristdemokraterna. Vi har ställt samma fråga till honom och han har valt att skicka in en förinspelad film. Varsågod. Hej, mitt namn är Kjell Arne Ottosson, jag är riksdagsledamot för Kristdemokraterna och sitter i miljö- och jordbruksutskottet. Jag har fått två frågor ifrån er i Naturskyddsföreningen som jag måste svara på digitalt eftersom jag tyvärr har fått förhinder och inte kan delta fysiskt på er träff. Den första frågan, om vi ställer oss bakom ert förslag om ett förbud mot fossila bränslen 2030, så är svaret nej. Det är ett för digitalt krav och till fullo kräver detta kommer att innebära mycket stora samhällskostnader. Bättre är att istället att försöka till mycket hög grad att söka elektrifiering av fordonsflottan eller att användas av annat fossilfritt bränsle. De sista procentens miljöskada kan hanteras på andra sätt till en betydligt lägre samhällskostnad än vad det faktiskt skulle innebära. När det gäller våra konkreta förslag kring hur Sverige ska minska sina utsläpp till Parisavtalets 1,5-graders mål, så vill jag börja med att peka på våra tillståndsprocesser som måste reformeras. Så som det är nu så håller de på och hotar hela vår omställning. Lågt räknat så bedömer regeringen att Industriklivet renderar utsläppsminskningar motsvarande 9 miljoner ton CO2-ekvivalenter. Och detta riskerar att äventyras till följd av osäkra och utdragna tillståndsprocesser. Kommande processer kring vattenkraften som leder till att vi tappar fossilfri energiproduktion kan till och med leda till att våra utsläpp faktiskt ökar. Effekten av reduktionsplikten för fordon, flyg, klimatkliv och så vidare i regeringens åtgärder beräknas sammantaget ge utsläppsminskningar på någonstans 7-8 miljoner ton koldioxidekvivalenter till 2030. Gapet till 2030-målet beräknas till någonstans mellan 0,5-1 miljon ton CO2-ekvivalenter utan användning av kompletterande åtgärder. Målet kan nås med användning av kompletterande åtgärder. Och även fast Kristdemokraterna inte till fullo stödjer regeringens alla åtgärder kompletterar vi dessa bland annat med annullering av utsläppsrätter
som ska ge någonstans minus 2,62 miljoner ton CO2-ekvivalenter, vilket då gör att vi borde nå målet. Korta svar ifrån mig och mitt kontor i Riksdagshuset. Ha en fortsatt bra dag. Hej då! Tack så mycket Kjell Arne för det inlägget. Då går vi över till Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna har tyvärr avböjt att medverka och de har inte heller skickat in svar på våra frågor. Så vi har tittat på vad de föreslår och jag ska försöka sammanfatta lite kort det viktigaste. Sverigedemokraterna ställer sig inte bakom ett förslag att förbjuda fossila bränslen till 2030. Deras viktigaste klimatpolitiska förslag, som vi har förstått det, är istället följande. Kärnkraft. Sverigedemokraterna vill satsa på kärnkraft genom att öppna upp för nybyggnad på andra platser än där det finns kärnkraft idag. De vill gynna kärnkraften genom att garantera att priset för kärnkraftsel ska vara högre än för variabel förnybar el. Och de vill satsa 150 miljoner kronor i statligt stöd på en generation 4 forskningsreaktor. Sverigedemokraterna vill också ta bort målet om 100% förnybar el och de anser inte att förnybar energi ska få subventioner. De vill se en elektrifiering av transportsektorn genom satsningar på fler laddstolpar och de vill ha en vätgasstrategi. De satsar på vätgasteknik i sin budget, motsvarade 100 miljoner kronor. När det kommer till miljöskatter så har Sverigedemokraterna många olika förslag. De anser att skatten på bensin och diesel ska sänkas. De anser också att bonusmalussystemet som gör att smutsiga bilar blir lite dyrare att köra och mer miljövänligare bilar blir billigare att köra, det ska avskaffas. De vill att skattelättnaden på biobränslen avskaffas och de vill att flygskatten avskaffas. Sverigedemokraterna är emot vägskatt och vägslitageskatt och de vill också sänka skatten på diesel till jord- och skogsbruket. Sverigedemokraterna säger sig vilja satsa 6 miljarder kronor mer på kollektivtrafiken under 2021 än regeringen. Slutligen vill de flytta nuvarande klimatpolitiska resurser till bland annat internationella insatser och forskning. Till exempel vill de satsa 265 miljoner kronor till insatser för internationella klimatinvesteringar. Så över till våra experter igen, Mikael Karlsson och Denise Buttros. Vad säger ni om de här förslagen från de här fyra sista partierna? Är de i linje med Parisavtalet? Alltså det var ju fyra partier som hade helt andra typer av förslag än de fyra första partierna. Jag tänker så här att om Sverigedemokraterna hade stått och berättat om den här politiken där man liksom ska sänka miljöbudgeten, där man ska sänka klimatskatterna, man ska sänka styrmedlen och egentligen urholka allting som är bra i svensk klimatpolitik. Om man hade stått och berättat om det här i Glasgow så hade man nog gapskattat runt omkring i salen kan jag tro. Det mest fascinerande är väl inte att man vill ha någon slags sovjetisk planekonomisk styrning bort från det som marknaden vill nu i form av vindkraft och annat sånt, istället gå in med direkta skattepengar och subventionera kärnkraft som är det mest långsamma energislaget av alla. Det är ungefär någon slags, jag tänker här, nukleära snuttefilten som man använder för att klara sig igenom 5 minuter klimatdebatt på Agenda på SVT. Och där har ju också på något sätt Moderaterna, Kristdemokraterna och Folkpartiet fastnat. Och utbyggd kärnkraft i en framtid, mycket osäkert, mycket dyrt, kommer ju inte minska några utsläpp här och nu i linje med vad som behövs. Alla fyra partier säger nej till förslaget som var utgångspunkten för den här diskussionen med 2030, vilket är, tycker jag, tråkigt att höra faktiskt. Liberalerna säger att man inte tror på förbud. Men det är någonting som Liberalerna faktiskt föreslår. Man säger att EU är en miljöorganisation, vilket är helt felaktigt. Man pratar om elflyg som på sin höjd finns i sin framtid på en bråkdel av flygtrafiken. Moderaterna jättesänker budgeten och drömmer om ett globalt koldioxidpris som inte kommer finnas. Alltså jag tänker det här är liksom slående
dåligt om man fastnar i såna här frågor om att snabba på tillståndsprocesser utan att peka ut vilka områden det är problematiskt på. Fastnar i en slags retorik som inte leder särskilt långt. Sen finns det förstås, allt är inte tokigt, men rätt mycket är det faktiskt. Men det finns förstås bra saker att man satsar på el, man satsar ibland på vätgas, man vill ibland satsa på annullering av utsläppsrätter. Och så, man kan liksom hitta små korn här som går att göra någonting. Men jämfört med de partier som vi hörde tidigare som hade liksom en heltäckande ambitiös politik som ligger i linje med internationella åtaganden. Där man strävar mot de här trots att det är svårt. Här ser vi liksom en slags, jag vet inte vad man ska kalla det för. Ganska fadd, hopplös, trött, teknikpessimistisk, omställningsfientlig och även landsbygdsfientlig ibland. För att de stora möjligheter som finns på landsbygden att använda det gröna guldet i areella näringar tar man heller inte tillvara på. Och gör man inte den här omställningen ambitiöst nu så blir det ännu dyrare och svårare på sikt. Så att det är väldigt ogenomtänkt tycker jag. För, liksom, beklaga. Liberalerna hade ju en gång i tiden, Kristdemokraterna hade ju en gång i tiden ganska ambitiös klimatpolitik och det är liksom som bortblåst. Man har fastnat i den här nukleära snuttefilten och där sitter man liksom och tröstar sig. Nej, rött kort. Jag hör att du hade gärna varit med där i Agenda och fått ge rött kort. Ja, men det är hopplöst debattformat. Men, ja, ja men jag... Om man börjar med Sverigedemokraterna då, att plocka bort alla de här olika systemen som vi har och regleringar vi har som bonus malus och sänkt bensinskatt, avskaffa flygskatten och så vidare. Då, det är ju väldigt kortsiktiga lösningar som dessutom väldigt snabbt också skulle göra att utsläppen ökade ytterligare. Ska man säga någonting positivt som Sverigedemokraterna lyfter så är det väl i så fall satsningen på kollektivtrafiken där man ändå lyfter behovet av effektivisering av transportsektorn. En sak som ganska ofta hamnar lite i skymundan i hela klimatdebatten. Du nämnde mycket alldeles nyss att man vill ha ett globalt pris från Moderaterna. Det tycker vi i och för sig är en bra idé men kanske en utopi. Däremot så säger de också att man kan börja med att sätta prissättning för den icke-handlande sektorn. Alltså 60% av utsläppen i EU är inom den så kallade icke-handlande sektorn som står utanför EUs utsläppshandel. Att börja med att sätta ett globalt pris eller ett pris för den sektorn, en koldioxidbudget där, det tror vi är väldigt positivt. Och så där har man ändå någonting att hänga sig fast vid och är någonting som Haga också har drivit genom initiativet Call on Carbon. Kristdemokraterna säger sig vara emot fossilförbud till 2030 för att det är för dyrt och att det skulle bli stora samhällskostnader. Jag vill stryka under här att det kommer bli ännu dyrare om man inte gör någonting. Så att det är viktigt att man har en strategi framöver även om man då är emot fossilförbudet. Och här är det jätteviktigt att man lyfter då tillståndsprocesserna. Liberalerna är ju det enda partiet idag som har lyft EU. Och med tanke på att EU faktiskt lyfter och bedriver hela svenska klimatpolitiken och driver den framåt så tycker jag det är synd att inte de andra partierna lyfter EU. Och här så ser vi också att det vore positivt om man kunde driva en koldioxidbudget för den icke-handlande sektorn som är bindande och inte bara indikativ som EU har föreslagit idag. Och så säger man att det kostar att ställa om. Och det gör det ju. Då behöver man bredda för de här gröna investeringarna som är helt avgörande just nu. Tack så jättemycket, Denise Buttros och Mikael Karlsson. Oerhört intressant att få höra era analyser. På dagens pressträff har vi fått höra hur det går på klimattoppmötet i Glasgow. Och vi har fått höra vad politikerna lovar för vad de vill göra för att hantera den här mycket allvarliga krisen vi är i just nu. Vi har hört att de flesta partier inte ställer sig bakom att förbjuda det som orsakar klimatkrisen, fossila bränslen. Men de ska veta att hälften av svenska folket svarar att de faktiskt ställer sig bakom ett sådant förbud redan till 2030. Enligt en ny SIFO-undersökning som Naturskyddsföreningen har gjort. För att lösa krisen behöver vi alla hjälpas åt. Till er politiker, vi behöver ert mod och er handlingskraft om vi ska klara av den här oerhört allvarliga krisen som vi befinner oss i. Och om vi ska kunna minska utsläppen så snabbt och så kraftigt som det krävs. Fatta ett beslut om fossilförbud till 2030.
Sveriges medborgare och näringsliv har rätt att få veta när slutdatumet är för fossila bränslen. Och till alla andra som tittar, du kan också hjälpa till. För det första, visa var du står. Gör som över 13 000 andra har gjort och skriv under Naturskyddsföreningens namninsamling för att förbjuda fossila bränslen till 2030. Den finns på vår hemsida. För det andra, använd det inflytande du har. Kontakta den politiker du överväger att lägga din röst på i nästa val. På vår hemsida kan du också skriva personliga brev till ditt parti och uppmana dem att ta sitt ansvar. För det tredje, organisera dig. Bli medlem i Naturskyddsföreningen om inte du redan är det. Eller bli aktiv i något av våra många nätverk eller i något av våra 270 lokala naturskyddsföreningar runt omkring i hela landet. Och gå gärna med i ett politiskt parti och påverka den vägen. Men gör dig också beredd för ett fossilfritt liv. Ju fler som lämnar det fossila, desto lägre blir tröskeln för politikerna att fatta de nödvändiga och omvälvande beslut som krävs. Håll i och håll ut. Vi vet att ni är många som är väldigt, väldigt oroliga. Men tillsammans kan vi klara krisen. Stort tack till alla som har tittat.